Här följer en dokumentation av Hommantorps nya glasbruk. Från 1946 kallat enbart Hommantorps glasbruk och de sista 10 åren mellan 1968 och 1978 Hommantorps glasbruk Bengtsson och kompani. Bruket var under 1920- och 1930-talen ett av landets framgångsrikaste. Videon är i tre delar. 1. En privat smalfilm från 1968 som beskriver bruket, tillverkning och personalen. 2. Sommarutställningen i Hommantorps Folkets hus 21 maj 16 augusti 1998. Och slutligen ett samtal 19 augusti 1998 kring bruket. Byggnaderna var på traditionellt vis byggda av tunna brädor. Endast sliperiet tillbyggt 1949 var av sten. I direkt anslutning låg ju brukets bostadshus, kaserner, kontursbyggnaden samt en stor vegård. Karaktäristiskt var den stora skorstenen från slutet av 20-talet. Vedskjulet i fonden är på väg att sacka ihop. Eldarna, här Bernt Pettersson fick gå många varv för att kärra in ved. Ugnen eldades ju fram till 1968 på detta sätt. John Jakobsen som bodde i brukets hus hämtar ved i brukets vedskjul för att värma sitt rum. Fyrespåmån eller... Hyttan sedd från sjösidan. Gasolugna och tank installeras omkring 1960. Huset till vänster är det gamla sliperiet. Och trätomman var väl armledning från glasugnen. Kasernerna byggdes vid brukets start och de var helt omoderna fram till 1960-talet. Detta är kontorsbyggnaden uppförd i början av 20-talet. Nu förflyttar vi oss in i formverkstaden där Gunnar Johansson är ansvarig. Under årens lopp moderniserades faktiskt maskinparken. Den här mannen är grek, arbetar i sliperiet. Och han får själv som andra, alla andra där ute, göra verktygen själva. Gunnar var den andra i ordning av fornsnickare. Från starten var det John Kranz och slutligen från 68 Thomas Jakobsson. Chefen Bengt Bengtner tittar in. Gunnar gör en form på det traditionella viset genom att med ett stämjärn urholka aleträet. Walter Johansson i färd med att fixa till en polerskiva och kåk till sig själv. I hyttan fanns en vedeldad sexstegelsugn med 4-5 verkstäder. Hilding Klarin, en av brukets stöttepelare, fångar an och formar en bit till en cocktaildandare som han sedan blåser upp med Albert Lången Pettersson som formhållare.
Carl Nygren, en annan känd profil, är i samma verkstad och gör även han en blandare. Ronny Basting Andersson blåser en vinglaskål som Per Kahn sätter på ett ben och bakom honom satt Jörgen Jakobsen. Tor Kranz driver halsen på blandaren. Bengt Bellman Svensson, en verklig profil i glasriket, var vid denna tid på Nya. Fritt Petersson assisterar Tor. Blandaren bärs in i kylröret. Det här är en grekisk flicka. Arbetskraftsinvandringen räddade företaget i början av 60-talet. Sandvika-profil på besök. Rickard Bengtsson och Arne Andersson. Leif Persson, idag delägare i Studioglas Strömbergshyttan, gör ben. Allan Kula Pettersson. Bo Karlsson håller fram en benbit. Benmakaren Göran Sturesson i farten. Tage Johansson tar an till fot och klipper av överblivet glas. Bernt Nygren blåser en skål som Alfons Olsberg formar ett ben på. Och det här är slutligen en grek. Erik Smedberg slipar botten på skålen HS42 av Elsa Söderberg. Claes Andersson polerar samma sort. Lennart Elmgren, tidigare målare, är nu i sliperiet. Jarl Sturesson slipar samma skål som vi sett tidigare. Cykelreparatören Yngve Smeken Gustafsson på besök. Erik och Jalle diskuterar ett mönster. Douglas Skog spränger. Han ritsar med en diamant, sätter glaset mot en låga så att kappan spricker av. Här sitter Walter Johansson med sin kåkskiva och polerar. Jytte Pettersson synar vid kylrör tillsammans med Ingrid Johansson. Va
Alte Gunnarsson, August Barnatorp och Gustafsson sätta upp en slipskiva. Mikael Kowanowski sysslar med poppyborrning. Britta Pettersson torkar det glas som ska kantvärmas av Sture Nilsson. Greta Smedberg assisterar och plockar på och av glasen. Sist sveps det färdiga glaset i papper.